Ett. Två. Kör! Har vi nummer ett, Karachi, på väg upp till halvarvet och han har avverkat det i detta nu. Då stannar klockan på 1.25,2. Premiehästen är uppe på femhundringen där på 1.32,6. Vi har 33 på nummer 4, Alfa Krull. Så kommer nummer 5, Solhöjdens Trixa, strax upp till passering 500 meter. Avverkar de där på 2.02,8. Kommer upp till 1000 meter och verkar de på 21,7. Då har vi Saltare Conventi upp till varvet. Han har avverkat det där på 36,8. 37,2 stannar klockan på nummer 9, Alfa Krull. Har vi också Solhöjdens Trixa, strax avverkat sitt varv. Har hon gjort det där i trakterna kring en 59,7. Diskvalificerad häst nummer 3, Maitabo, Peter Eriksson. Thank you.